Titta, Ulla Katarina. Runt omkring ett helt hav lyfter himlen sig. Ensamhetens stora gemenskap. Enkelt, men enkelt är svårt. Kanske svårt är sant. Om sant är relativt förenklat. Förenklat är inte enkelt. Möllnerviken tunnel. Oerhört vid, hög, svindelhög av rosa blankt vatten som djupnar in mot strand och upp mot himmel. I ljusets orörlighet rors en båt, rispar snitt i blanka tunnelns botten som speglar vita fåglar framför, bakom, över, under, runt om med visslande linjer av svalor. Och du doftar. Du doftar av kryddor, okända, namnlösa. Kan din sprönhet bära sådan tyngd av vällukt? Du seglar mot stränder, okända, namnlösa. Har du segel som kan fånga alla vindar? Du sjunker i djupen, okända, namnlösa. Kan du bottna i de djup där allting flyter? Folkvisa. Enkel. Den enkla, svåra, komplicerade.